دعا في داغ شگونیه av månaden Ramadan. I Guds, den nåderikes, barmhärtiges namn. O Gud, välsigna profeten Mohammed och hans hushåll. O Allah, på denna dag, täck mig med din barmhärtighet. Ge mig i den framgång och beskydd. Rena mitt hjärta från mörkret av falska anklagelser. O den barmhärtige mot sina troende tjänare. Gud skickar sin välsignelse till profeten Mohammed och hans rena hushåll. طهر قلبي من غياهب التهمات.